Informationen ska inte ses som investeringsråd. Tänk på att placeringar i värdepapper alltid medför en risk. Historisk avkastning är ingen garanti för framtida avkastning. God morgon från Paretodesken. Det är fredagen den 23 oktober. Äntligen fredag. Vad Roslund, har rapportveckan varit tuff? Ja, det har varit många bra rapporter. Framförallt marginalerna har varit fantastiska. Det ska vi återkomma till. Men vi börjar i USA där Wall Street öppnade kring nollan men vände sedan uppåt för Nancy Pelosi kom ut och gav oss positiva signaler kring stödpaketen. S&P 500 stängde på plus 0,5%. Och jag ser när det också mestadels glada börser idag här i Sverige väntar Stockholmsbörsen öppna på plus. Det är ännu en tung rapport idag. Vi får rapporter från bland annat Nordea, ABB, Epiroc, ICA, Dometic, Electrolux, Platzer och Veoneer. Om vi börjar med ABB då, Roslund, hur var den rapporten? Ja, efterfrågan, orderingången var som förväntat ner 8%, men resultatet var mycket bättre, så EBIT var 14% bättre än väntat och marginalen den var 12,3% om man flyttar lite fram och tillbaka, och det är långt bättre än väntat. Så att man kan säga att omstöpningen av ABB går som planerat. Var det någonting som var, förutom marginalerna, någon division som var extra bra? Ja, det var Electrification, och det är ju det stora förvärvet av General Electrics Electrification-enhet i USA som har dragit ner resultatet. Men nu börjar den divisionen också visa bra, och det var den stora överraskningen i den här rapporten. Marginalen kom ut över målet 15%, så nu ligger man på 15,3%, och det är imponerande. Så fick vi från Epiroc redan igår kväll, men rapporten kommer idag. Det var en fantastiskt bra orderingång, den var upp 10%, och i verkstadstermer så pratar vi ju volymnedgångar för alla bolag nästan utan undantag, men för Epiroc var det upp 10% i orderingång organiskt, och Sandvik levererade 2% upp, så det går väldigt, väldigt bra i gruvindustrin just nu. Men var det för att det var lågt ställda förväntningar eller? Ja, alltså nu blev det väl lite högre ställda förväntningar, så vi får se på aktiekursutvecklingen för Epiroc idag. För att efter Sandvik kom ut med en väldigt bra gruvrapport så kanske förväntningarna höjs, men nu kommer Epiroc ut med en ännu bättre rapport. Så att den lär nog gå upp lite idag, men kanske inte så mycket som det bra resultatet. Nej, och sen har vi fått rapport från Nordea som rapporterar bättre än väntat. Räntenettot var något bättre än väntat, intäkterna något bättre än väntat och provisionsnettot var också något bättre än väntat. Och kreditförlusterna blev netto positiva i kvartalet. Och ICA kom i rapport, vi fick ju igår Axfood där man såg att fler äter hemma till följd av coronapandemin, vilket gynnade bolaget. Och samma mönster ser vi i ICA. Omsättningen ökade med 5% i kvartalet, vilket var marginellt bättre än vad analytikerna väntat sig. Rörelseresultatet något bättre. Marginalen landade på 5,4%, vilket var i linje med analytikernas förväntningar. Och sen har vi fått Electrolux som släppte en stark rapport. Omsättningen något bättre än väntat, men marginalen kom in bättre än väntat, så där har vi marginalerna igen. Precis. Även i Dometic så såg vi att marginalen var bättre än väntat, även om det annars var en ganska svag rapport från Dometic. Munters igår då? Ja, det var också en sån här riktig skräll faktiskt. De rapporterade 20% organisk tillväxt i orderingången, och det är nog bäst i hela verkstadssektorn, även inklusive Epiroc. Och där är det väldigt udda sektorer som går väldigt bra, och det är produktion av litiumbatterier. Där köper man avfuktningsutrustning, och sen så var det också service och datacenter. Var inte just bra det här kvartalet, men det är också en stark enhet. Så att det går väldigt bra för Munters. Och sen är kinesiska grisuppfödare köper mycket mer utrustning nu från Munters. Varför var det vill också de ha det? Jo, man hade ju afrikanska svininfluensan förra året, och det drabbade hela den kinesiska grisuppfödningen och produktionen. Och nu kommer de igen med rejäl fart. Så att Munters är en riktig vinnare nu faktiskt. Så vi har justerat upp prognoserna och lyft målkursen till 80 kronor. Finns det några andra rapporter du tycker har stuckit ut den här veckan?
Ja, det har ju överlag, som jag sa, det har varit bättre marginaler. Det visar att bolagen har sparat mer än vad vi har väntat. Men så mycket bättre kan det inte bli heller, och det annonserar bolagen att man kommer nu att växla in de här kortsiktiga förbättringarna mot långsiktiga program. Så det kan komma en del uppsägningar trots allt här framöver. Men nej, jag tycker det var väl bra rakt igenom på marginalsidan. Och kan du, vad är guidningarna nu för Q4? Alla guidar försiktigt av naturliga skäl. Jag tror ingen vågar sticka ut hakan och säga att det blir bättre. Utan nästan alla bolagen säger att det är oförändrad efterfrågan, och det tycker jag är gott nog. Sen var det till och med Alfa Laval igår som sa att de kanske har sett botten nu på den svaga orderingången. För det är väl det enda bolaget som rapporterar lite svagare orderingång på marinsidan och olja och gas. Men de tror att det är botten nu, så att det kan vända uppåt. Och botten ser vi nästan i rapportsäsongen också den här dagen. För nästa vecka blir det lite lugnare. Häng med oss då och ha en trevlig helg.